Här är min produkthjälte från Eldorado, deras tofu. Jag har alltid tofu hemma, det är så sjukt användbart. Och vissa säger, det smakar ju ingenting. Nej, du måste ju krydda, herregud. Just nu är jag inne på väldigt mycket indiskt och då passar det här perfekt. Så nu ska jag göra en liten gryta, en shahi tofu. Den är så fantastisk. Så tofu, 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 tofu. Jag ska inte ljuga, jag är ganska stolt. Den tog kanske 10 minuter att göra. Kolla, den får så fin färg. Okej. Den är perfekt rätt för dig som är tofu-tvekare eller som älskar tofu också för den delen. Receptet, det finns på vegomagasinet.se.